Ja, vi står här med Kim Lundmark efter det att Thorengruppen har spelat 2-2 mot Anundsjö. Hur skulle du vilja göra analysen av den här matchen? Det är väl egentligen en match som har två ansikten. Vi spelar bra i första halvlek där vi använder oss av spelvändningar och lyckas komma runt och anfalla på så vis. Men sen i andra halvlek så slutar vi spela och det blir svårt helt enkelt. Mm. Vad är det som händer där? Ni har ju några bra lägen till 3-1, men sen så tar de över helt. Vad tror du händer egentligen? Ja, det som händer är att de får in ett mål och sen så blir det väl lite skakigt helt plötsligt. Men jag tycker ändå att vi ska kunna ordna upp det och hålla i och vinna den här matchen. Du blev vald till matchens bästa spelare för er del. Hur ser du på din egen insats? Ja, jag tycker väl att jag är en bra första halvlek, men andra halvlek blir man isolerad eftersom vi inte lyckas med några spelvändningar. Mm. Hur bearbetar ni den här poängförlusten då och ser framåt? Ja, vi får väl ta med oss första halvlek och sen får vi göra det bästa av. Ja, helt enkelt köra på nästa match. Tack så mycket för att du ställde upp. Ja, tack så mycket.